Fantastiskt roligt att vara här. Ni har talat kulturarv och här blir det också kulturarv. Jag brukar säga att en symfoniorkester är en slags museiverksamhet. Vi förvaltar ett klingande kulturarv sedan flera hundra år. Och våra musikers kompetens spänner över från, vad ska man säga, tidigt 1600-tal till vår tids musik ska de klara av. Det tänker man kanske inte på, hur många genrer det är inom den symfoniska musiken. Men barock är ju någonting helt annat än romantiken till exempel. Men som med allt kulturarv så är det ju jätteviktigt att spegla det i sin samtid. Så att vi jobbar med vår tids musik också för att göra det här kulturarvet begripligt. Och ett sätt att göra det begripligt och tillgängligt är nu det här fantastiska med att man kan börja streama konserter. Och Göteborgs symfoniker var först ut i Sverige med att installera ett komplett digitalt konserthus. Och vi lägger ut konserter på nätet. Och det här är sprunget ur en väldig lust hos både administratörer och musiker vid Göteborgs symfoniker. Och det tror ni märker på den här lilla presentationsfilmen som ni ska få se, som är gjord för YouTube, men som jag tycker är kul att ha med i sån här sammanhang också. Det är synd att den inte rör sig. Jo. I'm Jennifer, and I'm proud to present to you my colleagues in the Gothenburg Symphony. The Gothenburg Symphony was founded in 1905, and for the first 23 years they played in this hall. But as you can understand, we needed another one. So nowadays we reside in the Gothenburg Concert House, which was built in 1935 by Niels Einar Eriksson. It's located at the top of the Avenue, which is our main street here in the center of Gothenburg, Sweden's second largest city. It's a modern concert hall known for its great acoustics, and even the Deutsche Grammophon used to come here to do its recordings back in the day. The warm and cozy, slightly yellow light comes from hundreds and hundreds of panels made from Canadian sycamore maple, an excellent material for reflecting sound without distorting it. The stage is now bigger than the original since the orchestra has doubled in size since 1935. We're now 109 musicians in the GSO. And this is the orchestra's very own Sibelius Cafe. And here on this wall of fame are all of our music directors from the beginning until today. As you can see, we're still waiting for a picture of Maestro Kent Nagano, who is our present artistic advisor and principal guest conductor. And it's here in the presence of all these fine conductors that we relax after a well-performed concert. In this foyer, our fantastic audience can enjoy the intermission, mingling, eating, and drinking in the presence of some great Nordic composers, all connected to the orchestra in some way. Sibelius, Nielsen, and Stenhammer have all conducted their own works here. And these traditions have been passed down through the generations in the orchestra. And in 1997, Gothenburg Symphony was named the National Orchestra of Sweden, thanks to our work bringing Nordic music out into the world through tours and recordings. You can find us on major record labels, Swedish radio, and both live and on demand at GSO Play. And this is the Gothenburg Symphony, the National Orchestra of Sweden. Vi har till och med en rörlig vignett. Det är vi jättestolta. Tack så mycket.
Helena Westman heter jag som sagt, och jag är video- och konstnärlig chef för Göteborgs symfoniker och är omåttligt stolt över det uppdraget, måste jag säga. Orkestern har, som ni hör, långa aner med svenska mått mätt. Vi kappas med Kungliga Filharmonikerna i Stockholm om vem som var först. Vi hävdar att de bildades 1912 och de säger själva 1902. Vi bildades 1905 nämligen, så att vi håller på den här tolvan. Det är väldigt täta kontakter. Jag kan säga att symfoniorkestrarna i Sverige växte fram vid 1900-talets början i en stark önskan att föra ut den här musiken till folket. Och i Göteborg var det verkligen en tydlig prägel av att man ville ge alla göteborgare möjlighet. Det skulle inte här vara bara för borgarklassen, utan det skulle vara för hela samhället. Och Wilhelm Stenhammar började redan på 1910-talet med folkkonserter och hade en omfattande barn- och ungdomsverksamhet. Man hade differentierade biljettpriser i salen så att alla skulle kunna komma in. Känns det igen? Ingen nytt under solen. Det de inte hade var möjligheten att digitalisera som vi har kunnat göra. Vi installerade en full utrustning våren 2012 genom en privat donation. Det här är typiskt Göteborg, det händer inte på många ställen. Men vi fick hela den tekniska utrustningen på villkor att vi skulle vara först i Sverige och att kvaliteten skulle vara absolut den högsta möjliga. Och det här gjorde att vi kom igång väldigt, väldigt snabbt, för att företaget köpte verkligen alla sakerna till oss och vi kunde installera. Vi har 8 fjärrstyrda kameror. Vi har ett kontrollrum med allsköns datorer och bildskärmar och kommunikation i huset. Och vi har också uppkopplingar till vår andra sal, Stenhammarsalen. Sen kör vi allt det här själva. Vi bestämde oss från början att när vi skulle göra det här, vilket var en ganska vildsyn. Jag ska ta av här ett örhänge här. Fåfängans pris. Vi skrapar. Så, nu lägger vi det där. Vi bestämde oss ganska vilt i ledningsgruppen när vi skulle satsa på det här. Orkestern hade jobbat några år med att göra teasers på YouTube. Varje måndag så la Måns Per Fogelberg, som är utropad till vår digitaliseringsguru, han gjorde en liten filmklipp med dirigenter eller musiker och gjorde ett smakprov för veckans konsert som lades ut på YouTube. Och det där fick ett väldigt genomslag. Det var väldigt många som såg den där klippen, och särskilt när vi hade Gustavo Dudamel med. Gustavo Dudamel var vår chefdirigent i 5 år och han är väl den hetaste dirigenten i världen just nu. Kom till oss som 27-åring, så vi är jättestolta över den relationen. Men det fick ett väldigt genomslag och kommunikationschefen Urban Ward och Måns Per diskuterade mycket hur vi skulle ta det vidare. Och då hade Berlin precis öppnat sitt digitala konserthus, Berliner Philharmoniker, som gjorde en enorm investering. Jag tror de la 10 miljoner på kameror. Det var jättedyrt. De tog betalt, de tar fortfarande betalt för tjänsten, men nådde ut på ett fantastiskt sätt som var helt unikt. Och vi tänkte att ja, men det där på göteborgsvis, så tänkte vi att det kan väl inte vara så svårt det där. Så att det borde vi kunna göra också. Så vi satt vid ledningsgruppen, jag tror att det var någon gång hösten 2011, som vi sa att okej, vi kör. Och då bestämde vi oss för grundläggande i det här att men vi ska köra på egen hand. För att vi hade varit i Berlin och sett hur de jobbade. De har väldigt mycket resurser, jättedyr investering. Det går åt väldigt många personer som jobbar heltid med det här. Och vi tänkte att vi ska fortfarande hålla det i huset. Vi ska inte ta in konsulter, men vi måste göra det här i lite mindre skala. Så att vi började bygga på det vi hade. Och det var först och främst då Måns Per som har klippt den här filmen. Måns Per har en journalistisk bakgrund. Ingen musikbakgrund, men en kolossalt musikalisk person som har en förmåga att göra klippet alltid så här riktigt bra timing. Så att vi började ju med han som en grundresurs, och sen så kopplade vi in det folk ifrån biblioteket som sitter och kör kamera. Det är podietekniker som kör kamera. Vi har musiker som sitter och läser partituret och säger att obo, här vill vi ha kontrabas, här vill vi ha, som gör hela bildredigeringen. Och att göra på det här sättet redan från start, det var väldigt, väldigt kaxigt. Vi har blivit uppvaktade från internationella tv-bolag som säger att men ska vi inte komma och hjälpa er? Det kostar bara 1 miljon per sändning.
Då sa vi, nej, det har vi inte råd med och det vill vi inte. För vi vill att det här ska kännas, att det ska märkas att kameran känner musikerna. Och ni får gå in och kolla sen på gsoplay.se heter sidan. Jag hävdar att vi har lyckats med det, att vi har hittat ett sätt där den kryper in i orkestern på ett sätt som bara kollegor kan göra när det är någon man känner. Att kolla nu på Mårten och se här nu i andra fiolen vad de håller på. Första, vi började sända hösten 2012. Vi gjorde en provsändning 2011 inom huset. Även om det gick jättesnabbt allting så går det ju lite långsammare än vad man tror. Vi provsände lite fint under 2011. I juni 2012 gjorde den första skarpa sändningen. Då hade vi avslutningskonsert med Gustavo Dudamel och huset var sprängfyllt och det var jättemånga som inte fick biljetter. Och då sa vi okej, vi testar, vi sänder till vår lilla sal. Så det var faktiskt den första sändningen. Och jag satt där nere den andra konserten och vi var ju jättenervösa för tekniken. Alla, det går ut, när vi ska sända så går det ut påbud att stänga av alla datorer. Så ingen börjar ladda hem något program någonstans eller ladda filmer och sånt här. För då stockar det sig i sladdarna. Men vi var ju nervösa, då kan vi få det här fungera i huset. Och det hackade lite grann, men det blev en fantastisk konsertupplevelse. För mig blev det en aha-upplevelse. Då gick det in i kroppen vad det här handlar om. Att det är inte ett substitut för att gå på konsert, ett komplement. För i konsertsalen kommer man ju aldrig så långt in i orkestern. Och vår sal har en ganska flack parkett. Så att man måste sitta nästan på 20:e raden innan man faktiskt överhuvudtaget ser in i orkestern. Annars så ser man de som sitter längst fram på scenkanten. Och då var det ju så att vi var ju lite oroliga att de som fick biljetter till lilla salen där skulle vara besvikna. För att de inte fick vara med i stora salen där allting hände på riktigt då. Men det var erfarna konsertbesökare som tyckte att det var en riktigt stor upplevelse. För att de verkligen tyckte att nej, men det här är första gången vi verkligen ser våra musiker. Och det är första gången vi får se Gustavo Dudamel framifrån. Och så är det. För så är det ju med de här konserterna. Dirigenten ser ju publiken bara ryggtavlan på. Men här kan vi ju faktiskt fokusera och försöka åskådliggöra kommunikationen mellan dirigent och musiker. Vilket är väldigt spännande. När vi är på turné så brukar vi i administrationen alltid sätta oss på körläktar om det finns någon. För att vi ser ju inte heller så ofta dirigenten framifrån. Inte på scenen. Vi startade hösten 2012. Då la vi in en konsert per månad. Vi hade en stor premiär med att också gå ut på bio. I samarbete med Digitala hus i Sverige. Och i samarbete med vår ägare Västra Götalandsregionen. Som gav oss möjlighet att sända gratis, eller bjöd på fri entré till alla biograferna i Västra Götaland. Så det var ett stort ögonblick och den sändes simultant, den där konserten som gick på bio sändes simultant på en storbildsskärm på Götaplatsen också. För vi ville verkligen visa att det når ut. Sen har vi faktiskt inte gjort någon biosändning. Dels för att vi har inte lyckats synka vår planering med Digitala hus som nu har en väldig snurr på sin verksamhet och som ligger med planering ett år i förväg. Och vi håller på hela tiden. Den stora stötestenen just nu är ju egentligen att hinna förhandla med alla artister. För att vi kom in lite efterhand nu vårt digitala konserthus så att alla avtal den säsongen 12-13 de var redan färdigförhandlade och då måste de förhandlas om för att vi ska kunna lägga ut det på internet. Nu börjar vi komma i fas att vi har allt med det i den första diskussionen. Men då skulle vi springa i kapp där med upphovsrätten också. Men sen har vi ökat på i den takt vi har orkat, i den takt vi har blivit skickliga. Det har körts mycket torrsändningar där vår personal har fått öva sig. Och det dröjde länge innan vi vågade gå ut på internet i direktsändning. Utan vi valde att ha så att vi kunde göra efterredigeringar ifall vi gjorde dåliga bildklipp. Och har landat i att det som vi först trodde var det viktigaste, att konserten skulle gå direkt, känns inte som det mest angelägna. Utan det är helt okej att spela in och lägga ut sen. Det nämndes så också att än så länge så kostar det väldigt mycket att gå ut i direktsändning. För då ska man köpa en massa trafikrättigheter på internet. Och det blir väldigt, väldigt mycket dyrare. Att lägga ut det i efterhand kostar nästan ingenting. Nu håller det på att utvecklas teknik som ska göra det både billigare och göra biosändningar.
Ja, det sa jag inte. Varför det är så dyrt? Bio är dyrt för att då måste man ha en sändarbuss som skickar upp till satelliter. Så sen ska du gå till biograferna. Och hyra in den där sändarbussen kostar flera hundratusen. Så att, det är ju också en anledning till att vi har valt att vi avvaktar lite med biosändningarna. Men det vi har gjort, att som det ser ut nu, så lägger vi ut 2 konserter i månaden på internet. På vår egen kanal då, som heter gsoplay.se. Där ligger de gratis i 30 dagar. För det är vad vi har tillåtelse från artisterna att lägga upp. Vi tror att i framtiden ungefär 75% av produktionerna kommer vi vilja lägga ut. För det ska också vara, kännas som att det är lockande och nyskapande och så för publiken. Och vi räknar med att vi är uppe i den volymen till hösten. Då har det kostat oss ungefär, vi räknar med att påbyggnaden i vårt hus, att det går åt ungefär 2 heltidstjänster när det här är fullt utbyggt, som vi inte hade förut. Sen är det människor som lyckas trassla in det här i sin tjänst på ren entusiasm. Jag nämnde upphovsrätten. Vi har också för det att vi kunde komma igång så väldigt snabbt. Att Göteborgs symfoniker har sedan länge, det nämnde Jennifer här, en lång tradition av inspelningar. Orkestern har gjort ungefär 120 CD-skivor. Och det har gjort att man väldigt tidigt gick in och förhandlade upphovsrätten och la in det i lönen. Och vi har ett väldigt bra musikeravtal som gör att den delen var färdigförhandlad. Och det har ju varit någonting, nu sitter Anders här från vår arbetsgiva branschorganisation Scenkonst, som nu har lyckats få in det i de centrala avtalen för alla orkestrar. Inte så fritt som vi har i Göteborg, men har gjort det väldigt mycket enklare. Men det har naturligtvis varit någonting som måste processas. Upphovsrätten är ju viktigt att ha respekt för. Och samtidigt kan man bli helt galen för att den lägger hinder i vägen för någonting som alla vet är ett måste. Det är ett måste att nå ut nu i världen på olika sätt om vi vill att vår konstform ska ha en stark plats i samhället. Men vi kan göra det med väldigt, väldigt generösa regleringar med våra musiker som gjorde att vi kom igång snabbt med den biten. Så nu är utmaningen att hitta ett sätt att få artisterna, de flesta har nu accepterat 30 dagar utan någon kostnad. Och att hitta ett system där vi kan betala dem lite för att kunna ha det liggande längre. För att vi vill egentligen bygga upp ett bibliotek som ligger fritt för all tid. Hittills så har det växt väldigt organiskt. Vi började inte marknadsföra GSO Play förrän i, nu är det då vår. Det är alltid svårt med vilken termin det är. I höstas började vi marknadsföra oss ordentligt internationellt. Annars har vi liksom smygat ut det för att vi ville verkligen vara säkra på att vi kunde hålla kvalitet. Men 2013 så sågs våra sändningar av 130 000 unika användare, som man nu säger på internet. Alltså 130 000 individer som varit inne. Och de kan ha sett fler saker. De här 130 000 de finns i 150 länder. Och det är ju det som är det fantastiska, att man når ut så väldigt. Vårt syfte med att göra det här är ju först och främst att tillgängliggöra musiken. Att nå ut, att hitta publik som vi kanske inte annars når. Jag har den naiva tron att det ska sitta någon som är ute och surfar det här väldiga havet och ska snubbla över Göteborgs symfoni och tänka att symfoniorkester, det var ju jättehäftigt. Jag hoppas också att vår publik som är nuvarande, och det vet vi, våra abonnenter talar om det här, att de går hem och ser konserten en gång till. Och vi positionerar oss väldigt kraftfullt internationellt genom att ligga. För det är faktiskt inte så många orkester som bjuder på det gratis. Nu har då Kungliga Filharmonikern har också lagt upp en sån här kanal och där ligger det också gratis. Och jag tror att det är väldigt svenskt att tänka så. Här ska vi riva ner. Vår verksamhet är redan finansierad med skattemedel. Och kan vi bjuda på det här så är det jättebra. Men sen är det ju också en krass sida av det att det är fruktansvärt svårt att ta betalt på internet. Publiken är inte villig att betala särskilt mycket och där har Berlin Filharmonikerna haft väldiga problem att få upp någon volym på sina sändningar. Men man måste ju titta på kommersiella villkor och det jobbar vi väldigt mycket med nu, hur vi ska kunna efterkommersialisera det vi gör. Det är sluta avtal med sådana som får rätt att spegla vår hemsida i en speciell, speciell ram. Och då är det fortfarande gratis sändningarna, men
företagen som kan vara ett hotell, som kan vara ett transportföretag, som kan vara ett bostadsföretag, kan lägga in sitt eget budskap runt vår utsändning. Och det kan vi ta betalt för. Vi jobbar också med att kunna ta betalt för arkivmaterial, hur vi ska kunna förmera det. Vi jobbar på våra kontakter med tv-kanaler. Dels finns det ett antal internationella digitala tv-kanaler som Medici TV bland annat, Brava TV i Nederländerna, som är kommersiella kanaler som faktiskt expanderar ganska mycket. Och till dem kan man ju då sälja sitt material. Men också till public service. Och vi har gjort en film som norska Kringkastings har köpt, NRK. Och vi har gjort en produktion som vi nu hoppas att SVT ska köpa. Så att vi tror att det här ska vi kunna växa i och faktiskt också dra in pengar till det. Vi kommer aldrig tjäna pengar på det, men vi kan täcka våra kostnader. Räknar jag faktiskt med att vi ska kunna göra. Ska vi se. Ja, utmaningar i det här är ju förstås upphovsrätten, uthålligheten. Vi har byggt det här planet medan vi flyg med en väldig entusiasm. Som jag är lycklig att jobba i en organisation som drivs av den här entusiasmen. Utmaningen är att hålla den vid liv och att också hela tiden allt som vi startar med entusiasm måste till slut formaliseras och om du förstår mig rätt, professionaliseras. Så att det inte är personberoende utan det blir en del av strukturen. Och det är ju naturligtvis en utmaning att bygga in i det här att även om Måns Pär är vår guru så ska vi inte vara helt beroende av Måns Pär. Och vi har redan börjat utveckla det för han är småbarnsförälder. Så att rätt vad det är så är det ett sjukt barn. Och det hjälper ju inte om det är Dudamel på podiet. Han måste ju kunna liksom ta hand om sin familj. Och vi håller på att bygga den organisationen. Det är ju en utmaning förstås. För att vi ska få folk som är lika skarpa som Måns Pär och som tycker det här är lika roligt. Men vi ska också driva det på sånt sätt att folk inte brinner upp. Det är, tycker jag, min största utmaning som chef överhuvudtaget. Det är att hejda medarbetarna från att brinna upp. Alla som ropar efter kontroll kan bita sig i svansen i det i vår bransch, tror jag. Vi har inga problem med någon som smiter, utan det är tvärtom att vi får skicka hem folk. Så att bygga en hållbar organisation, att hitta en långsiktighet i planeringen också. Att vi behöver ju redan nu egentligen bestämma att vi ska sända 15 och 16 för att verkligen kunna hänga på den här biobommen. Nu tror jag inte att publika intresse för att se en symfoniorkester på bio är inte alls samma sak som Metropolitan med operautsändningar. Det får man böja sig för. Men vi tror definitivt att det finns en publik. Och det känns ju också viktigt att nå ut med digitala hus. Det är ju en demokratifråga, tycker jag, nationellt. Jag är ju uppvuxen verkligen i 74 års kulturpolitik. Hela min uppväxt var ett resultat av det här. Och jag måste säga att det är ju det finaste vi har i Sverige. Den här oändliga ambitionen att nå ut. Och det ska vi fortsätta med. Och kan vi då bjuda på till exempel på Gotland att vi har biografer som visar Göteborgs symfoniker. Vi var där 2011 och då hade det inte varit någon professionell symfoniorkester på 20 år. Så även om vi har ett tätt maskigt nät i Sverige så når man ju inte ut överallt. Och då hjälper det här. Så ett långsiktigt planering så att vi kan komma ut i biosändningar. Men så handlar det också om att finansiera tillväxten i det här. Vi måste finansiera de där två extra tjänsterna. Ska helst kunna finansiera också sånt sätt så att vi kan betala artisterna. När vi börjar de kommersiella delarna så måste vi kunna betala artisterna på ett bra sätt. Vi måste också hejda oss lite ibland så att vi inte springer för snabbt. Så att det är många gånger nu som vi har dratt i bromsen. Det har varit jättefina projekt på gång. Men så kan det vara något som inte är hundralöst och oftast handlar om upphovsrätten. Och där känner jag att priset skulle vara alldeles för högt om vi trampade fel. För det är inte bara det att man skulle bryta mot lagen utan vi riskerar ju våra relationer med de världsartister vi jobbar. Och att jobba med en symfoniorkester verkligen var i relationsbranschen. Att få hit de här stora stjärnorna bygger till 90% på den relation vi kan skapa. Och då är ju den största delen av det förstås kommunikationen mellan artisterna och musikerna. Men vi runt omkring och hur vi som firma är ju också oerhört viktigt. Så att vi har inte råd, vi har jobbat många år på våra kontakter. Vi har inte råd att sabotera dem genom att vi missar på upphovsrättsliga frågor. Så det måste vi bara skjuta.
Det också har varit väldigt, väldigt viktigt att våra musiker ska känna sig trygga. För vi kryper ju verkligen in i orkestern. Och så länge de spelar så är det väl jättebra, för då har de ju verkligen fokus på det. Men det kan ju vara så att man tar ner instrumentet och känner sig missnöjd med sin insats och så ser man himla svår ut. Och då vill man ju inte att någon ska se på bild. Så för dem har det varit väldigt, eller det har varit viktigt för oss att skapa för dem en trygghet i det här. Och då är det ju också bra att vi satsar på en intern produktion för att alla musiker kan komma och gå ner till dem i kontrollrum och säga att du, den där takten, ni får inte använda det, för det gick så åt fanders. Ni måste hitta en annan. Och då gör vi alltid så att vi spelar alltid in för säkerhets skull genrepet och den första konserten. Men det är den andra konserten som vi använder. Vi gör alltid minst två konserter i våra produktionsveckor. Och det är alltid den andra konserten som är grundstommen, men vi ser till att ha material att kunna hämta ifrån. Det är väldigt viktigt. För att musikerna ska ju leva med det här. Att nu är det inte nog med att de ska fokusera och låta väldigt bra, nu ska de se bra ut på bild också. Och det har gått. I början var det vi informerade och talade om det kommer det här. Vi talade om exakt när kamerorna var på. Nu är det så här, om kameran står uppställda. Den här timmen är de igång, den här är de inte igång. Och, här är, och på repetitioner också. Är ju så. Det tänker man ju kanske inte på, men man blottar sig oerhört mycket under repetitioner. Man kastar sig ut och liksom försöker, det kanske inte lyckas varje gång. Och det vill man inte ha dokumenterat på film. Men det här har växt ett förtroende, så nu känns det helt naturligt faktiskt med våra musiker. De har vant sig väldigt fort. Det är en trygghet för dem förstås att det sitter kollegor i kontrollrummet och läser partituret och ser. Och vi har ju också, det glömde jag säga, vi har en funktion då som är en lyssnare. Som sitter och enbart lyssnar och läser partitur. Eller enbart lyssnar och inte läser partitur, men definitivt inte ser någon bild. För att det är ju så att synintrycket är förlåtande. När jag sitter på konsert så kan jag tycka att det var en helt perfekt konsert. Jag hörde inte en miss. Och sen hör jag en radioupptagning och sen hör jag, oj, här var det ju rätt många missar. Och det är ju för att synintrycket är så förlåtande. Men för att musikerna känns sig trygga så har vi en som bara lyssnar också. Sen jobbar vi då naturligtvis med utvärderingar. Gjorde vi det här bra? Gjorde vi det inte? Vart är vi på väg? Var ska vi ta vägen? Vilka ska vi samarbeta med? Och så här. Det är ju utmaningar i det här. Och sen, vilket inte minst är viktigt som vi pratar om väldigt mycket nu, att hitta en långsiktig plan för att uppgradera tekniken. Nu installerar vi kamerorna 2012. De börjar redan bli gamla. Ska man ut och kappa så här i världen så måste vi ju ha det yppersta. Och ska vi definitivt, om vi ska kunna sälja till digitala tv-kanaler, så duger det inte om bilden är lite oskarp och sånt här. Så att det gäller att kunna handskas med det här och följa med tekniken och också ha det inbyggt i systemet. Att det är ingen, något som bara kommer så här, hoppsan, åh, nu måste vi byta kamera. Utan en lugn process att vi byter ut en kamera om året eller vi gör liksom, bara att man bestämmer sig. Så, du reser dig perfekt. Nu har vi lite samarbete här, tror jag. Tack.